Tack så mycket. Detta replikskifte är avslutat och vi går vidare med nästa replikant som är Åsa Lindestam, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Ja, jag kan ju inte instämma i att det bara spillre kvar av vårt försvar. Men jag ser också att Sverigedemokraterna lägger oerhört mycket mer pengar i material till vårt försvar. Och jag tänker så här, det finns ju många sätt att uppnå det vi egentligen vill med vårt försvar. Det vi vill uppnå, det är ju trots allt fred. Vi vill ju ha en säkerhet i världen. Och idag så kan vi känna av otryggheten i vårt land men också i Östersjön. Och då det enda chansen att få en ökad säkerhet, skulle det då vara att lägga mer pengar på försvaret? Att bevaka gränserna hårdare med de som i så fall skulle kunna vilja komma över? Där våra gränser ska alltså sätta stopp inte bara för främmande makt utan också för människor som söker sin framtid i vårt land. Det enskilda hotet mot Sverige som Roger Richtoff nämnde skulle jag också vilja ha utvecklat. Är det så att Roger Richtoff ser Ryssland som den som vill hota Sverige som enskild nation? Det skulle jag vilja höra lite mer om. För det var så han formulerade att Ryssland har Sverige som enskilt mål. Och det enda sättet att få fred i världen, tror jag, det är att göra saker på ett bra sätt. Det handlar inte bara om att rusta upp försvar, vilket jag också tycker vi ska, men i rimliga gränser. Jag tycker också att vi ska jobba mer med diplomati och handelsutbyte. Vi ska jobba med samarbeten, precis som vi alltid har gjort här och som vi i Sverige är stolta över. Och vi har som nation alltid stått upp för freden, för det FN-samarbete som vi så är så förtjusta i och tycker att det är många lösningar på våra bekymmer. Men hur tänker Roger Richtoff i dessa frågor? Tack så mycket, Roger Richtoff, Sverigedemokraterna. Herr talman, jag tänker så här med frågorna. Fred, nu kan man lätt gå fel här. Vem vill ha fred, höra på att säga. Men det ska ju kopplas till Sverige. Om vi vill ha fred, då behöver vi inte ha någon försvar. Vem som helst kommer hit och ger upp. Har vi fred? Ja. Det är frihet vi vill bevara. Det är friheten i Sverige vi ska försvara. Det är inte freden. Men det finns de som är ute i världen. Och vi som har varit ute i FN-tjänster olika, vi vet ju vilka som vill ha fred. Det är de olika bönderna som var i Afghanistan, där bomberna haglar över fälten. Där miner ligger utspridda. De vill ha fred. De har ingen frihet. De vill ha fred som kan odlas i mark. Och det kan vi föra en debatt om vilka som ska ha fred och frihet. Men Sverige, vi vill ha vår frihet bevarad. Vi har redan fred. Och freden kan bevaras genom att bara ge upp. Kom bara. Ta vad ni vill ha. Vi har fred. Det är skillnaden. Jag vet inte om Åsa Lindestam försökte få in en invandringsdebatt i det här. Vilka människor vi ska stoppa. Den tar vi och den får de ta i det utskottet. Sen sa jag inte att Ryssland hade Sverige som ett enskilt mål, utan jag sa att det ingår i deras intressesfär. Tack för ordet. Tack så mycket. Åsa Lindestam, Socialdemokraterna, slutreplik. Tack så mycket, herr talman. Ja, fred. Det måste, jag förstår också att det måste finnas en viss del av försvar, men det måste finnas så mycket mer inom ett land för att kunna uppnå freden. Friheten kanske inte alltid är det enskilt bästa. Frihet under ansvar tycker jag låter betydligt bättre. Och det tror jag också de länder som Roger Richtoff nämner i form av Afghanistan och några till. Det vill de nog också ha. Och då måste man bygga upp fredliga institutioner i de länderna som också är. Men om man bara lägger alla pengar i en enda pott, om man bara lägger allting i att bygga upp ett försvar, då missar man också andra delar som den trygghet som vi ändå strävar efter och som vi vill ha här. Och då måste vi också, om vi tänker på om en bredare kontext, så skulle vi kunna också använda de pengar som man har i en budget till att bygga upp många mer saker, mycket mer med handel och diplomati till andra länder. Och är man då med i en
en sån tankevärld, så skulle man kunna använda pengarna betydligt fler och till fler saker, och människor skulle kunna överleva på ett helt annat sätt än att bara rusta upp i ett land och säga vi är rädda. Tack. Tack så mycket. Roger Richthoff, Sverigedemokraterna, slutreplik. Herr talman, jag vet inte om jag uppfattar någon direkt fråga med det här, men jag kan väl i alla fall resonera runt det här. Det är klart att vi lägger ju inte alla ägg i en korg, utan vi har ju, nu pratar vi om den här utgiftsområde 6, och tyvärr har vi ju inte hunnit in på den begränsade tiden en annan viktiga delar som ingår i det här. Civilförsvaret hinner vi knappt att nämna, men det återkommer vi till i kommande motioner och interpellationer. Och det är lite olyckligt att vi inte hinner diskutera det så mycket. Våran MSBs roll, vår uppbyggnad av olika beredskapslager, sånt som inte hunnit diskutera på den här tiden. Det är oerhört viktigt för ett lands försörjning och försvar, en del av försvaret. Sen är det ju så att i andra budgetar så lägger vi inom varje område, som Åsa Lindestam nämner här, det är ju viktiga saker som du nämner. Vi delar den uppfattningen, och vi lägger också resurser på de områdena som du berör här. Vi har ingen annan uppfattning i detta stycke. Tack. Tack så mycket. Samtliga replikskiften med anledning av Roger Richthoffs anförande är därmed avslutade. Vi går vidare på talarlistan.